är dags för NPC Stjärngolf att ha premiär i Göteborg och det är på Hills Golfklubb i Mölndal. I startlistan, bland de knappt 80 startande, så finns det många kända ansikten. Hur är det med formen? Jo, det såg du väl. Nej, det är väl skäligt. Ibland är det bra, ibland är det sämre. Om man tittar på den golfmässiga formen. Jag ser fram emot den. Det har varit mycket gott om den här banan och det ska bli kul att vara ute och få testa. Det är första gången vi arrangerar det här. Vi har kört 7 år i rad i Stockholm. Så i år så gör vi en utökning med Göteborg och det känns bra. Swedbank, varför är ni med på NPC Stjärngolf? Det är första gången de är i Göteborg. Jag har haft ett fantastiskt bra upplägg upp i Stockholm under 7 år. Så att jag tycker att både att marknadsföra oss och golfen och träffa mycket trevligt folk. Och vädret är ju med oss här idag också. Det har det inte varit resten av veckan. Det är kul att det är så många som träffas. Så det blir nog en trevlig kväll också. En runda. Ja, det står ju slicen. Det var inget bra slag. Ja. Oj, oj, oj. Mycket bra, Kenneth. Säger du, Kenneth? Den satte sig. Ja, det var jättefin träff faktiskt. Oj, vad skönt att ni fick med den på film. Vi är med för att förmedla vad Brand Design Center gör. Vi säljer kök, fågelpoolkök, badrum, kakel, belysning, möbler, allt för hemmet så att säga, heminredning. Vad betyder det att vara här idag? Det är väldigt bra, för detta är vår målgrupp, så det är helt perfekt. Så vi är jättetacksamma att få vara med. Det är en företagsgolf där vi tillsätter en känd profil i varje företagsteam. Då. Så att vi mixar nytta med nöje och får lite stjärnglans i det hela och så också. Ja, det är jättekul. Det är bra att liksom lära känna nya kontakter och sådär. Jag är även med att spela upp i Härnösand och det är ett bra sätt för företag att träffa varandra. Sen är det kul att få vara med och spela golf. Det är bra väder idag också så det underlättar. Då vi är ett företag som jobbar väldigt mycket med restauranger. Dels har vi ju då restauranger på plats här och sen har vi ju då många som representerar restauranger utav de som spelar här. Och överhuvudtaget så vill vi gärna visa upp oss. Vad är det för produkt ni levererar? Vi levererar mat, vi levererar utrustning, restaurangutrustning, dryck, alkohol och vanlig dryck och även konfektyrer då. Vi är inne i en ganska hektisk period nu med Frölunda och mycket matcher i European Trophy. Så det här var väldigt skönt idag att få bryta av alla mönster och gå ut och spela golf en stund. Så det var jätteskönt. Men nu är det du som avlossar skotten och inte motar. Ja, precis. Lite annorlunda. Och det är ganska kul också att få bränna av med lite aggressioner. Hinner man käka? Du slog utslag nyss. Jo då, vi letar ju lite efter Lassas bollar här så det finns lite tid att äta emellan här. Kolla i grytorna eller? Ja. Hur är det då att vara med på NPC Stjärngolf? Fantastiskt roligt. Det får vi ihop spelet lite bättre också så det blir ännu roligare. Sara står här för Fiskekrogen. Varför är ni här idag? Vi är här för att vi är med och sponsrar evenemanget. På vilket sätt är det viktigt att synas i sammanhanget? Det är väl jätteviktigt, speciellt när det är såna här härliga profiler med. Magnus Myrén var lite osäker på vad han käkade. Kan du berätta vad det var han åt? Han åt en molfritt, pommes, musselsoppa, pilgrimsmusslor och goda grönsaker.
Meningen är att knyta nätverk mellan företagen och samtidigt så komma ut och få en högklassig golfrunda. En man med elegant fluga står här. Ja. Och representerar Miguel Torres, en vinfirma från Spanien. Så vi står här och försöker att pigga upp och förfriska spelarna. Det här hållet ska du slå ett slag rätt i hål och så får du en jättefin klocka för 100 000 kronor, en Breitling-klocka. Det kan inte vara så svårt. Nej, det är ganska lätt. Längst har slagit 431 meter. Och hur långt går det idag? Det varierar från 300 till 350-360 kanske. Hemfrukt står här för att? Ja, vi marknadsför oss själva. Och vi kör ut frukt till både hushåll och till arbeten. Hur är det att vara här då på NPC Stjärngård? Ja, det är kanon. Träffar många kändisar, så det är kul alltså. Jättekul. Vem käkar mest frukt? Fredrik Pettersson. Fyra spett, han leder. Sägs att du äter mest frukt av allihop i hemfrukttältet? Ja, det blev några pinnar kan jag säga. Nej, men det var gott. Skönt att få... Det är ganska friskt att käka lite frukt. Och sen var jag faktiskt hos en dietist igår, Amanda Lundqvist. Fick höra det att jag åt lite för lite, så jag har gett att fylla på. Elithotell på plats på Stjärngolfen. Vad gör ni här? Ja, vad gör vi här? Vi passar på att marknadsföra oss lite grann på den här trevliga platsen. Jättekul att vara här och jätteroliga, jättetrevliga spelare som är här hela tiden. Hälsa på oss. Trevliga hålsponsorer i övrigt, så att det är ett perfekt tillfälle att komma ut och synas lite grann och marknadsföra vårt varumärke. Har det varit någon birdie eller ja, mest andra boogies eller? En birdie och en massa dubbelboogies har det varit. Så jag är inte med i täten, kan jag tala om. Vad tycker du om eventet då? Nej, det var kanon. Det var ett av de bättre jag varit på. Det hände saker i varje hål, så det var riktigt lyckat tycker jag. Är det bara golfen som kan bli ännu bättre? Ja, den är bra ibland, men det är slutet på säsongen nu, så jag får ladda för nästa.